gång en skola med en lärare som han var så vådligt snäll och skötsam. Och barnen de fick bara öva skalor dagen lång. Lektionerna det blev ett tvång. Men en utav eleverna blev trött en vacker dag, tog mot sig och reste sig och sa: jag befinner mig på Brogårdsskolan och ska besöka Kaspar Jonsson som har varit studierektor och lärare på den här skolan. Swing it, magistern, swing it, det är tidens melodi. Gör som vi, var glad och fria, ni kan inte låta bli med all er energi. Och swing it, magistern, swing it, det är tidens egen sång. Allesammans på en gång, bara da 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 da. Morgon. Välkommen hit. Tack så. Tack. Tack. Ja, Kaspar. Att få göra besök hos rektorn. För det var en liten känsla olust för många elever. Antingen var det väl fel på studieresultatet eller också så var det frågan om uppförande och redigering för att sluta skolan. Stämmer det? Det var det kanske, ja. Nu har ju du kommit hit av eget initiativ egentligen, så du är inte kallad. Nej. Jag har... Det är ju sällan man kom för att få beröm, det har du rätt i. Du har varit studierektor, men inte rektor. Vad är det för skillnad på det? Jag har faktiskt varit rektor på komvux några år och i uppdragsutbildning. Men annars skillnaden mellan på gymnasieskolan var jag studierektor. Och studierektor var en titel för ett slags biträdande rektor. När man införde titeln så hade man tänkt sig att det skulle vara en mer pedagogisk ledare, tror jag. Inte administrativ? Ja, så tror jag. Jaha. Du har naturligtvis studentexamen. Ja, det har jag. På vilken linje? För 50 år sedan, ganska så i dagarna, på latinlinjen. Ja, var hände det då? I Göteborg, på Hvitfeldtska högre allmänna läroverket. Kan du berätta lite grann om vägen fram till studentexamen ifrån småskolan? Födelsen nästan. Jag är född på landet, så jag gick i småskola och folkskola på landet då, i varannandra skola som man hade på den tiden. Jag är gammal och sen bodde jag i en gammal dagsbygd i Bohuslän. Sen så hamnade jag i realskola i Kungälv och därefter gymnasium i Göteborg. Varannandagsskola sa du bara? Ja, det gör att jag har 3,5 års skolgång. Obligatorisk. Av 7-årig skola? Av 7-årig skola. Varför skulle det vara varannan dag för? Ja, dels tror jag att bönderna ville spara in en lärartjänst för att läraren hade ju de andra barnen den andra dagen. Och sen så behövdes arbetskraften, tror jag. Är du född på landet, sa du alltså? Jag är född på landet, ja. Hade ni bondgården eller? Nej, min pappa var präst där. Men vi hade ju en arrendator. Så att jag var hade inlevelse i bondlivet, om man säger så. Var mor då? Hemmafru eller? Ja, hon var hemmafru och sen var hon tidvis lärarvikarie. Präst, sa du? Ja. Har det påverkat ditt yrkesval någonting? Det tror jag inte. Det har väl förmodligen gjort att jag hamnat i akademiskt yrke, skulle jag tro. För det ansågs väl och även av mig naturligt att fortsätta på universitet efter studentexamen. Men du hade syskon också? Ja, syskon också. Jag har 5 syskon och de är i samma bransch nästan allihopa, lärare. I vilken turordning kom du? Nummer 5, näst sist. Näst sist? Ja. Ja. Kanske bortskämd då? Nej, egentligen inte, för jag har en lilla syster. Inriktad på universitet, ja. Ja. Så du. Och det var i? Det var i Göteborg. Vad läste du där för någonting? Där läste jag nordiska språk och litteraturhistoria med poetik, hette det då, och historia. Hur var en finansiering av sådana studier då? Ja, då var det ju så att det fanns statsstipendier och räntefria studielån. Men de var behovsprövade. Och eftersom min pappa hade en så pass hög inkomst så fick
Jag har inga sådana. Däremot mina äldre syskon som hade så många småsyskon som behövde försörjas, de fick det. Så att systemet fungerar så. Men det gör att jag har finansierat mina studier med egna lån och med jobb. Dels under läsåret, extra jobb, och dels på somrarna. Vad gjorde du under läsåret då? Jag var... Ja, dels var jag lärarvikarie. Och sen så var jag spårvagnskonduktör på helger och kvällar. Sen satt jag i telefonväxel. Och sen har jag exerperat ortnamn ur Körns härads domböcker. Alltså du plockat ut ortnamn ur gamla domböcker. Nu sa du ett främmande ord. Exerperat. Plocka ut. Ja. Det är latinstudentens... Nej, det är det inte, utan det är ortnamnsforskarna som använder det ordet. Ja, men bakgrunden ja, i alla fall. Jag har forskat här mer än... Ja. Jag förstår. Har du gjort något mer då under studietiden? Värnplikten gjorde du naturligtvis. Värnplikten gjorde jag ju innan, ja. Ja. Jag var på I-17 i Uddevalla, uttagen till underofficersutbildning. Ja. I 15 månader. Fick du någon nytta av det då? Ja, jag jobbade som... på en vakant frislön hette det sommaren, första sommaren efter det. Så att jag fick ett sommarjobb på det och sen har jag haft nytta av det för min lärarverksamhet. På vilket sätt? Pedagogik? Pedagogik och förmåga att ta befälet, tror jag. Har du tagit befälet över dina elever? Jag tror det. Du blev lärare? Jag blev lärare. Och om inte jag tar fel så var det... Var du mycket ung när du kom till Kristinehamn? Jag kom hit 1960 och då hade jag ju inte haft någon heltidstjänst förut. Så det var min första heltidstjänst. Så det är 44 år sedan. På en och samma stad? En och samma stad jobbar jag i 39 år. Dock icke med ett och samma jobb. När du kom hit då som lärare, vilka ämnen hade du? Då hade jag svenska, historia och sen så gav de mig samhällskunskap också några år, men det slapp jag sen, för det är jag inte behörig i. Utan jag hade då grundskola, realskola och gymnasium. Och då på 60-talets början så var det ju gammal realexamen och gammal studentexamen, så jag har varit med om detta liv med censorer och studentförhör. Och en försvunnen värld alltså. Var det inte nära till att... En prästson skulle ha religionskunskap i skolan också? Ja, jag läste in religionskunskap på 70-talet. Ja. I Karlstad. På Sveriges kyrkliga studieförbund heter det väl. Ja, inte halvtid och inte ens kvartstid, utan det tog nog en 4-5 år. För vi gjorde en kurs i taget. Är du troende då? Ja, jag är katolik. Katolik? Ja. Det var värst. Ja, det är en miljard. Nu tar jag ett latinskt uttryck då. Extra ecclesiam. Salus. Ecclesiam då? Ja. Salus. Eller är det fel? Nulla salus i så fall. Ja, ja ingen frälsning. Ingen, ja. Ingen frälsning utanför kyrkan. Ja. En kyrkofader. Ja. Som förmodligen menar han att den frälsning som sker, den sker på något sätt inom kyrkan i vilket fall som helst. Går du i svenska kyrkan någonting då? Nej, inte mer än på förrättningar om det är sånt som... Men du var inte lärare så förfärligt många år förrän du blev studierektor. Jag blev studierektor 65 på fackskolan och sen 66 på gymnasiet. Men då var jag fortfarande lärare, så jag hade ungefär halv lärartjänst. Och studierektor. Och studierektorsjobbet. Jag hade undervisning hela tiden. Hur hade du kontakt med eleverna då? Kan man säga. Du antydde ju här förut att studierektorn var mera inriktad på att hjälpa eleverna. Ja. Mer än administration. Ja, jag sysslade mycket med administration också, det gjorde jag. Ja. Sen hade jag tror att jag hade rätt bra kontakt med eleverna, men det bör du egentligen fråga elev om, tidigare elever. Ja, men du måste ha någon känsla själv. Ja, min känsla är att jag säger att jag tror att jag hade rätt bra kontakt med dem. Har du sett filmen Hets? Ja. Har du varit en Caligula? Nej. Du vet vad jag menar va? Ja, jag har inte varit en Caligula. Jag tror att det förutsätter en mycket större energi än den jag har. Att vara Caligula.
Har du ingen energi själv då? Inte energi till att vara så konsekvent. Och inte heller att vara så konsekvent elak, tror jag. Konsekvent elak? Är du elak på något vis då? Stundom. På vilket sätt då? Varför? Det vet jag inte. Jag brukar säga att jag har det från min mormor. Det är ju så att eleverna, de uppfattar gärna en snäll lärare, en som de kan styra och ja, snäll. Har man kunnat styra dig som elev någonting? Det tror jag nästan man har, men det bör du också fråga dem om. Därför att det har jag i så fall inte visat att jag har vetat om. Hur ser du på skolan nu för tiden då? Jag vet för lite om skolan nu för tiden. Men jag tror att jag skulle ha svårt att jobba i en verksamhet som inte får tillräckliga medel för att fungera. Och är det så i skolan så skulle jag ha svårt att jobba där. Ja, prestationsinriktad kanske? Nej, det är inte så mycket det, utan det är att man inte får pengar till sin verksamhet. Tillräckliga pengar till sin verksamhet. Jag har ju jobbat på 60- och 70-talet, då fick vi pengar. Och på komvux sen på 80-talet fick vi också pengar till verksamheten. Och i uppdragsutbildningen som jag höll på med sen så gjorde vi ju inte ett jobb om vi inte fick täckning för det. Vi pratade lite grann om komvux förut här. Ja. När kom det in? Ja, jag tror att det kom in vid 60-talets slut. Då infördes komvux som ett litet bihang till gymnasieskolan. Så att jag var studierektor både på gymnasieskola och komvux. Och efterhand så växte komvux så att någonstans vid 1980 så valde jag att fortsätta på enbart komvux. Och sen växte det ytterligare då. Är de elever också? Eller vad är de? De är kursdeltagare. Är det finare eller är det mer känsligt på något vis? Ja. Alltså när, för vuxna människor så är skolan ofta så som du beskrev den som var inkallad till rektorn. Ja. Skolan är något skrämmande. Om man då försätts som vuxen i en skolbänk så känner man sig som den elev man var. Och man tar på sig den elevens känslor. Om man då helt plötsligt istället blir kursdeltagare så är det i varje fall min förhoppning att man inte ska så identifiera sig med den man var i 14-årsåldern. Ja. Har du någon kontakt med skolan eller Brogårdsskolan numera? Du sitter ju uppenbarligen här på ett lärarrum. Ja, vi karrierade för Lena Falk Andersson på komvux för några veckor sedan. Ja. Men... Och sen så har jag ju ett företag. Så att jag är här lite grann i det sammanhanget också. Jag har fortsatt efter pensionen och har lite kurser i personalutveckling. Ja, det är det som är företaget alltså? Det är företaget. Ja. Är det, har det med uppdragsutbildning att göra? Nej, men när jag höll på med uppdragsutbildning så gick jag försvarets ledarutbildning, grundutbildningen för ledare. Utvecklingen där, UGL, ja. Utveckling av grupp och ledare. Sen gick jag handledarutbildning där. Ja. Och det är kunskaper därifrån som jag har använt i personalutvecklingen. Nu fyller du väl, gissar jag, 70 år i år. Det gör jag. Vad håller du på med utöver du vikarierar för en och annan lärare då och då? Jag har en stuga 2 mil söder om stan som jag ägnar mycket tid åt, både att bo där och att jobba i jorden och med underhåll av fönster till exempel, och en trapp slog jag ihop för någon vecka sedan. Sen så är jag mycket ute och går. Dels så går vi ett antal gamla lärare på ganska kontinuerligt, några timmar. Per dag, dock icke alla dagar, men några är alltid igång. Just nu är det 3 som går denna förmiddag. Och sen så plockar jag bär och svamp när det är tillfälle till det. Men du har föreningsverksamhet också? Och sen är jag med i Rotary och med i Odd Fellow och humanistiska föreningen, Kristinehamns humanistiska förening. Ja, det är väl rent av sekreterare? Jag är sekreterare där, ja. Det kräver semant, tror jag. De säger det, de som har varit det. Ja, jag förstår. Om du inte hade blivit lärare, vad skulle du ha blivit då?
Ja, det vet jag inte. Nej, jag jobbar ju, det nämnde jag inte, jag jobbar en sommar på Volvo också. Ja. Under studietiden, och då var jag, fick jag en fråga, tillfrågad om jag ville stanna kvar på Volvo och ta hand om försäljningen i Köpenhamn, försäljning och leverans till amerikanska turister och NATO-soldater. Och hade jag gått på det så hade jag väl hamnat i den branschen. Men jag var väl för feg, antar jag. Och lite försiktig. Och sen så ville jag inte, jag hade ett barn på gång då, jag ville inte att hon skulle tala danska. Ja, men du har ju läst nordiska språk själv. Jo visst, men jag tänkte att det är ett stort ansvar att ta på sig att ens barn talar danska. Sen en 30 år efter det så ringde hon och berättade att hon hade fått jobb i Köpenhamn. Så där bodde hon i 3 år. Ja. Så man ska inte spjärna mot ödet. Volvo, bilförsäljare. Är du tekniker också? Du är inte bara... Nej, tekniker är jag inte. Men det här jobbet som bilförsäljare i Volvo, det var inte att man skulle stå och sälja bilen, utan man skulle leverera den och fixa att det blir av. Och jag blev nog på Volvo där, så fick jag nog... De fick bilden om att jag var en fixare. Uppenbarligen har det varit det. Ja, det har jag varit. Ja. Jag har ju haft möjlighet att känna dig och träffa dig under många år i skilda sammanhang, och du är en glad kille, vågar jag påstå, så snabb i repliken och väljer rätt ord. Du är precis som Rolle Stolz, du använder ordet honom istället för han på rätt ställe. Ja, men honom säger jag inte väl. Nej, men säg honom då. Ja, ja, men det är objektform i alla fall. Ja, ja. Får jag ta avsluta med ett latinskt uttryck? Och då talar jag om vad det betyder också. Cogito ergo sum. Nu satt jag dit i leven. Ja, jag är alltså är jag. Rätt. Ja, jag förstår det väl, inte tänker. Ja, alltså, jag finns till, alltså tänker jag, sa han. Jag finns till, alltså tänker jag. Sokrates sa. Sokrates talar nog inte latin och nu ska vara magister. Nej, men han sa, nej, bra. Ja. Tack för besöket, rättelsen. Tack. Swingin' magistern, swingin' i tidens melodi. Gör som vi, var glad och fria. Ni kan inte låta bli med all energi. Och swingin' magistern, swingin' det tidens egen sång. Allesammans på en gång. Bebe vita lam. Äh, ingenting för oss. Da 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 da